på här? Mitt ute i 2080 har jag satt upp den. Skylten. Skånes östligaste punkt. Alltså jag skriver att på Mölla att de sätter en riktig skylt. Och här är mitt vindskydd. Precis vid gränsen mellan Skåne och Blekinge. Ligger Skånes östligaste punkt cirka 100 meter åt det hållet. Till vänster. Och det hittade jag. Men jag hittade fan inte tillbaka. Benen sönderrivna. Regnet öser ner. Men glädjen är kvar. Nu kör jag vidare. Varför väljer jag alltid fel väg? Det slår aldrig fel. Helvete, en lätt väg. En rep. Och ja, jag klättrar på det här helvetet. Jag måste tillbaka igen. Eller kan jag klättra ner där? Jag försöker. Sen var det så här jävla fint. Och då kommer jag där uppifrån och får klättra ner. Ja, fy fan, det är tur att man fortfarande kan klättra. Skånes västligaste punkt. Det ligger där ute på de blöta stenarna, klipporna. Men jag vågar fan inte ta mig över här. Och ner. Inte med mitt jävligt vänstra knä alltså. Jag får nöja mig att vara här en 25-50 meter ifrån. Och en reklamfilm ska väl alltid ha en liten sån. Och då blir det så här. Jag har sprungit från öst till väst. Jag har sprungit från nord till syd. Och på det är jag bäst. Och det säger jag utan skryt. Där uppe ligger fyren. Dit ska jag upp nu. Ska ta någonting att dricka. Sen springa ner till Mölle och ta bussen 16.08. Sen har jag klarat av. Öst till väst ultran. Visserligen på 4 dagar med 3 övernattningar. Men jag har gjort det. Gubbjävlen har gjort det också. Och det kan jag leva på ett nytt minne. Tack för det.